Välkommen Paulus. Tack. Och välkommen tillbaka får man säga. Du har varit lite utanför både skadomässigt och spelmässigt här en period. Ja, det är roligt att vara tillbaka. Jag hade tänkt ta det förra gången med, men då fick du problem med låret och fick gå ut där. Så ja. Ja. Hur är det med låret nu? Ja, om det höll bra 70 minuter senast så nu höll det kanske 82. Aha, och sen blev det lite kramp, men ja, den blir starkare och starkare varje match. Så nu kunde jag spela hela matchen, så det var skitroligt. Är det en begynnande bristning eller är det kramp? Eller liksom? Ja, faktiskt. Jag tror det är ingen ordentlig bristning, men det är någonting som gör att högre baklåret blir irriterat under matchen. Tröttare jag blir, så tröttare jag blir högre baklåret. Så jag vet inte. Men det gick. Ja, härligt. Och det måste vara skönt att vara tillbaka och känna sig liksom att man konkurrerar och att man får speltid och så. Där. Ja, absolut. Mm. Det viktigaste är ju att det går bra för laget och två matcher och 6 poäng, så det, man kan bara vara klar. Mm. Ditt lår där, förra presskonferensen så muttrade Nanne lite om att du brukar komma tillbaka småskadad från U21 där. Alltså, är han på dig om det också? Nej, det har inte varit, för att han vet ju själv att inte vill jag bli skadad där heller. Och jag har inget val så. Nej, nej. Och kanske det går lite in i huvudet att man blir själv rätt lite att skada sitt lår när man åker med landslaget. Det sista man vill är att komma tillbaka och säga att vi kan inte träna och sådär. Vi har, speciellt nu när vi har väldigt viktiga matcher och sådär. Men det var tur att det var ingenting värre än så. Precis. Och nu är det 2 raka segrar här också. Det bara, känns det som att det är någon, finns det någon speciell förklaring till att det har släppt? Eller är det liksom lite bara slumpen? Eller? Nej, jag vet inte. Men som det känns för mig så... Vi har hittat tillbaka det att hela laget jobbar för varandra och vi täcker och hjälper och pratar och det är mycket energi på plan. Så jag tror att, ja, det är klart man alltid vill spela så, men ibland hittar man rätt. Och sen när man hittar mycket energi och vinner förra matchen, vi vann 3-0, så det var ganska lätt att fortsätta idag och köra samma sak. Ja. Och för andra matchen i rad så var det också exakt samma backlinje och exakt samma målvakt. Alltså det där har ju roterat ovanligt mycket annars i år. Och Nanne brukar ju säga att det där inte spelar så stor roll. Alltså, men hur känner man som spelare? Ja, som jag sa förra gången så det är någonting nytt för mig. Ja, men det är bara, man måste lära sig och anpassa sig och sådär. Så inte kan man säga att det är hur lätt som helst. Mm. Så där. Men det är samma för alla och... Man ska bara gilla läget. Absolut. Hur funkar samarbetet mellan dig och Tobbe som mittbacka, tycker du? Ja, Tobbe är ju riktigt, riktigt bra mittback. Han är rutinerad och han vet exakt vad det är som gäller och var han ska stå. Så det är faktiskt njutbart att spela med han. Ja. Ni fick en pigg start, tycker jag, på matchen idag. Sen blev det en period där i andra då det, alltså, lite låste sig och lite oorganiserat. Hur kändes det där ute? Ja, första halvlek speciellt, så vi hade ju grym motvind, så det känns att det är svårt att komma upp på banan och när målvaktsbollarna, de bara kommer tillbaks och sådär, så det är lättare för det laget som har medvind att få lite tryck, och de fick lite tryck där på slutet, men jag tycker att vi ändå försvarar oss bra som hela laget. Ja. Vinden som du säger, de nästan trillade ju ner strax innan mittlinjen i bollarna. Det var inte lätt för er. Nej, men det var andra halvväg fick vi med vind och då fick vi också flera mål. Så där så. Men det kändes också som att det var lite stillastående och att ni ibland fick, i backlinjen fick svårt att hitta uppspelsalternativ. Även om vi bortser från det här med vinden och mål som liksom utsparkar, så kändes det ibland som att det blev stillastående och lite knepigt att hitta uppspel. Ja, det kan vara så. Ja, det är alltid svårt direkt efter matchen när man inte riktigt kommer ihåg. Men ja, kanske det blev lite så att vi sökte lite. Vi kunde ju passa sidled, men de ändå, guys stod ganska rädda. De gav lite bra chanser att spela längs marken, så vi var lite tvungna så lite enklare bollar. Men ja, vi band det. Vad sa ni i halvtid där? Sa ni något särskilt? Nej, vi visste alla ju. På planen vilken det motvinden, vi visste att det påverkar väldigt mycket och vi hade 1-0 med oss efter väldigt svår första halvlek, så vi var väldigt positiva och tänkte köra på bara och inte låta dem komma så högt upp på banan. Det var väldigt trist att de fick göra ett mål där i slutet. Det,
var väldigt onödigt. Mm. Så det skulle ha varit viktigt för oss att hålla andra nollan i rad och sådär. Mm. Ja, det såg ju ut att bli 3-0 för andra matchen i rad. Ja. Nanne var inte nöjd riktigt där med 3-1-målet. Nej, jag kan tänka mig det. Men samtidigt så... Det kommer inte riktigt ihåg vad hände. Men riktigt, riktigt bra skott. Ja. Tillslag fick han, men... Det var precis i slutet, det var väldigt onödigt. Ja visst, men väldigt träffan fick jag. Alltså. Men annars var ju andra halvlek lite piggare än första. Och det är ju förstås vinden som du säger, det är svårt att komma ifrån vinden. Men var det något annat du tycker ni gjorde annorlunda utöver att ni hade lite lättare med vinden? Ja, vi stod lite bättre och vi... När vi kunde, Titti kunde sparka bollarna lite längre när det var med vind och vi... Kom rätt till positionen, vann mera andra bollar och kunde hålla bollen fast där på deras planhalva. Så det är tyvärr så den där vinden som den har väldigt stor betydelse. Kul att Abiola fick göra 2 också. Det, väldigt roligt. Han behöver få lite islossning. Ja, riktigt fint mål gjorde han. Det är roligt. Ja. Och nu är det bara några dagar, sen är det AIK borta. Ja. Nu måste man gå till isbadet. Ja, isbadet väntar. Det är en bra avslutning på den här intervjun tycker jag. Ja. Tackar så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket.